Vad ska det rula? Same procedure as every year. Är du säker på att du orkar vara ute med på julafton? Ja, Steven, vi ska vara hos föräldrarna hans på julen. Vi ska fira i grannen. Jag tror jag ska fira med pappa och Iben då. Åh, god jul! Trodde vi startade klockan 4? Vi sa 10. Fucking excuse av ett människa.